Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Emil Ansius. Nu kanske någon där hemma sitter och tänker, Emil, har du strykt tröjan? Svaret på det är nej. Idag ska vi göra en ny video, förhoppningsvis videoserie på denna kanal, där jag ska titta på min Reddit-sida. Jag gjorde en subreddit för några dagar sedan tillsammans med min kompis. Den har nu 244 medlemmar. Kul att se. Följ den för tusan om ni inte har gjort det. Och det vi helt enkelt ska göra idag, det är att se vad ni har kommit på för kreativt och roligt och se om ni får mig att skratta. Men innan vi gör det så ska jag ta tillfället i akt och byta ut den här lilla ministöveln till en liten uppgradering här. Det som är i den här rackaren, det är en hel 1,5 liters Coca-Cola. Josefin frågar mig ibland, Emil, vart tar all Coca-Cola vägen? Det var ju fulla kylen igår. Här har du svaret. Sorry. Jag vet inte fasen hur du kommer gå och dricka ur det. Mm. Det är som Michelangelo sa, desto större stövel, desto godare är det. Ja, men spänn fast er, håll i er, ta en stövel, lycka till om ni hittar en större stövel än mig och drick något gott för tusan så kör vi. Jag har skrivit, jo, skapa roliga grejer här relaterat till mig så ska jag reagera på det i en video. Extremt narcissistisk mening, sorry, men vad fan ska man säga? Emils ansiktsuttryck när någon säger att Lulehockey suger. Jag antar det, men varför skulle man säga att Lulehockey suger? Det är ju inte sant. Alltså jag tycker inte om Skellefteå, jag avskyr Skellefteå i AIK. Men jag kan ju inte säga att de suger, för de suger inte. Så det är bara idiotiskt att säga att Lulehockey suger, för då har ni fel. Hansius, Hansius. You're not really fun. Säg inte Hansius, det är Hansius, hur svårt ska det vara? Alltid när jag säger mitt efternamn är det bara Hans Frodin? Emil ser ut som en gitarr-youtuber vid namn Dovidas. Alltså va? Flera gånger i veckan så skickar folk mig bilder på personer som de tycker att jag är lik. Och det är väldigt sällan jag håller med dem. Vad är det här? Det här är inte lik. Inget fel på den här tjusiga mannen. Extremt tjusig. Vad heter han på Instagram? Men vi är fasen inte lika. Det kan man inte påstå. Emil, Josefin, Luleå. Alltså det där är också. Bara för att jag flyttar till Linköping betyder inte det att jag ger upp hela Luleå, Piteå och Norrbotten som jag älskar så mycket. Är man kär i någon, älskar man någon så får man göra uppoffringar. Och min uppoffring var att jag fick flytta till Linköping helt enkelt. Men ni har underskattat mig rejält om ni tror att jag inte kommer tillbaka till Norrbotten. Killar på TikTok som försöker se snygga ut, XD, förlåt. Ja. Buster, det är väl Ansius. Yes, hello, I would like to play this. Yes, hello. Det är så himla cringe. Så de radar upp massa olika namn. Oscar, Melvin, Kevin. Vadå? Vad ska Lukas göra när han ser det här? Jaha, då var det så nu. Det är så löjligt. Vad är det för skit? 6 månader sedan. Ja! Såg ni mitt namn nu? Bra, Vilma Jonsson. Du vet vad som gäller. Jag gör allt för er. Allt. Jag är glad jag blir. Like. Okej. Jag kanske fattar varför det är kul att se sitt eget namn någonstans. En fin målning på Emil från min bror. Jag måste säga en sak. Det där kan vara det vackraste jag sett i hela mitt liv. Samma ögonfärg som jag har. Håret. Perfekt. Som jag brukar stå. Min vänsterhand är mycket längre än min högra. Det är klockrent. Jag måste likea den där. Den är helt fantastisk. Tja! Nej, det gillar jag inte. Hejsan. Nej. Tjena. Nej. Jo, ja men det är så. Säger man jo, då får man uppmärksamheten innan man ska säga något. Låt säga att jag sitter vid ett matbord, fullt med personer. Av någon anledning ska jag erkänna att jag har hemorrojder. Om jag bara säger rakt ut, jag har hemorrojder. Då kommer alla vid matbordet tänka, va? Vad sa du? Va? Va? Vad sa han? Men om jag inleder så här, jo, jag har hemorrojder. Så när jag säger jo, då tittar alla på mig. Och sen när jag säger det så är de helt med i matchen. Och jag behöver inte säga 2 gånger att jag har hemorrojder. Lät det logiskt? Förmodligen inte, men så är det. Emil och han hejar på Luleå. Han gillar Emil Traktor, men han gillar inte att bli kallad Emil. Han ser oss! Det stämmer bra. Vacker sång, vacker sångröst. När man är amerikansk och hör Emil säga något på engelska. Jag vet inte om jag säger saker på engelska så ofta, det kanske jag gör. Yes, hello, my name is Emil. Hello. You, I stepped in shit. Exakt. Emil, Peter, Josefin. Ja,
När Emil flyttade till Linköping, it's enough to make a grown man cry. Jag kommer tillbaka hörni, jag blir ledsen när ni gör så här, för då tycker jag också att det blir sorgligt. Sluta! Jag kommer tillbaka, jag ska nå upp till Piteå snart tror jag, kanske. Inget planerat, men kanske typ någon gång. Lätt. Jag och mina kompisar där, min familj. Jag ligger i sängen för att Hansi ska flytta till Linköping. När hon säger att hon bara dejtar långa killar, då knyter man ihop knytnäven. Jag vet! Det är cringe. Och jag är inte en kort kille. Det ska vi inte sticka under stolen med. Jag är 1,83. Det är helt okej längd. Men jag tycker synd om my boys, my man, som är kortare. Och tjejer som dissar dem på grund av det. Men en sak ska ni veta, killar som är lite kortare. Tjejer som dissar er för att ni inte är nog långa. Det är inga tjejer eller killar som ni vill ha. Åh, tjena ni hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Anseus. Haha, den får en dislike. Norrbotten är Emils flyttvideo och laddades upp. Åh, den bäst hittills. Den var roligast hittills. Like på den där, den var kul. Bäst hittills. Skellefteå, Umeå, Piteå, Luleå. Åh, det går de fyllda vägarna, det var. Alltså jag tror jag säger både Piteå och Piteå. Jag vet inte vad jag säger. Jag säger både och tror jag. Man får säga som man vill. Jag kommer inte döma er. Var er själva. Nämn en mer ikonisk trio. Jag väntar. Alltså jag, Gordon och Philippon. Alltså Philippon och Gordon Devon, det är ju fantastiska pojkar båda två. Jag ångrar att jag sa pojkar, nu lät det som att jag var 40 och de var typ 5. Men de är fantastiska båda två. Genomsnälla människor med hjärtat på rätt ställe. Och sådana människor vill man ha omkring sig helt enkelt. Bara för att Emil hatar den här bilden. Jag hatar den där bilden. Den är fruktansvärd. Jätteduktig fotograf som har tagit bilden. Men mitt leende är någonting taget rakt ur ett jäkla sumpmark i Jukkasjärvi. Fruktansvärt. Gör jag det? Det ser ut så här. Fruktansvärt. Bort med den där bilden. Jag vill inte se den mer. Oj, oj, oj. Alltså, pappa är ju mycket fagrare på den här bilden. Det där är min pappa och ja, vi är väl kanske lika. Jag vet inte. Man kan inte bedöma sånt själv. Om jag ser ut som min pappa när jag är 54, då är jag glad. Nu kommer pappa tro att jag vill låna pengar. Du kan swisha mig för den där fina kommentaren. 500 blir bra. Jag blev faktiskt ledsen. Emil flyttar till Linköping. Jag som bor i Piteå. Ledsen. Men alltså, jag förstår att man kanske blir ledsen att jag flyttar från Piteå. Men du som har gjort den här, hur många gånger hälsade jag på dig? Förmodligen aldrig. Så det kommer inte bli någon skillnad. Jag gör ju video precis som alltid och jag är i Piteå då och då. Lugna puckar nu. Sanningen, Josefin. Kolla Zero. Don't make me choose! Alltså det är för många sådana här. Luleå Piteåbor när Emil flyttar söder. You're going down a path I can't follow. Nej, följ inte med mig hit. Det är fint här men ni behöver inte följa med mig hit. Appreciation. Appreciation post för Emils gamla crush video thumbnails. Låt mig se dem här. Ja, det här är ju guld. Kolla hur jag alltid hade en annan färg där. Halva bilden var crush videon. Alltid en emoji här. Fantastiskt. Sen var det ju någon som härmade de här och gjorde dem precis som jag gjorde dem. Vi behöver kanske inte säga vem, det kanske folk förstår redan. Eller jo, jag kan väl visst säga vem. Pontus Rasmusson gjorde det. Han gjorde dem exakt likadant. Och det är klart man får göra det. Det är ju bara att köra. Men jag tror aldrig att han sa typ, åh jag fick idén av Emilansius att göra såna här videor. Jag kanske inte sa vem jag fick idén om, för jag vet inte. Den här idén fick jag av KSI, för han brukar göra Reddit-grejer. Sen säger jag att Johan har börjat göra det också och ja. Det är svårt att göra något helt nytt, men man behöver inte härma rakt av. Och härmar man rakt av så kan man i alla fall ge cred till personen man härmar rakt av. Det är lite svårare än så. Jag försöker vara noga på det. Jag har säkert gjort fel någon gång. Det här är ett kolaglas. Nej, det här är ett värdelöst kolaglas. Det här är ett rejält kolaglas. När vi sa åt Emil att raka mopemörsen, okej. Okay. Nu har jag lite mopemörsen. Mm. Är det här min mopemörsa? Nej. Är det min mopemörsa? Jag vet inte om det här är min eller inte. Nej, det tror jag inte. Så tät är den inte. Ah! Varför gör ni sånt här? Ni ser ju, det där ser inte naturligt ut. Det där är inte jag. Skulle aldrig ha på mig en sån här. Då kan jag haft det en gång i en video. Men jag skulle aldrig ha på en sån här seriöst. Fruktansvärt. Emil Hansius lägenhet reveal i Linköping. Vad är det här? Vad är det jag ser på? Är det här Gucci eller något? Jag är säkert trög, det är något jag inte fattar. Jag såg Emil med en LOC-tröja igår på stan, vad är det här? Ni ser, det ser inte rätt ut. Jag passar inte det här, det ser fruktansvärt ut. När jag går in på YouTube för att kolla på en Emil Hansius video, fast det blir lite fler än en.
5 timmar och 49 minuter. Vilken man eller kvinna. Tack så jättemycket. Kul att ni fastnar. Och kul att ni stannar kvar. Och kul att ni stöttar mig. Vart är mitt kolla? Det här är inget kollaglas. Jo, men hörni, det finns typ inte så mycket mer. Jag la upp det här i förrgår, så att ni har inte hunnit göra så jättemycket. Men det fanns några riktigt roliga. Och jag länkar en länk till den här sidan så att ni kan följa den här och skapa ännu mer. Så gör jag snart en Reddit-video till. Ha det så himla bra. Ta hand om er. Så ses vi snart igen i en ny video. Hej!